สวีดิสลอกลมสวนสกลอกมประเทศสวีเดนภูมิใจมากแล้วคิดว่าเป็นประเทศเดียวในโลกที่มีคำนี้แต่ไม่เลยภาษาไทยก็มีคำนี้เช่นกันและนั่นก็คือคำว่าพอดีมีความหมายตรงกับคำว่าลอกลมเหมือนกันแปะ๊ะ Lagom är ett ord som finns på andra språk till exempel på thailändska. Lagom lika med pardi. Padi, säger du pardi. Det innebär att det är inte så mycket och inte så lite. Det är precis lagom som man säger på svenska. When it comes to english พอดี is not too little or not too much, just right, exactly like l a g o m in Swedish. พอดีมันไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปคือมันพอดีเช่นบ้านหลังพอดีสำหรับครอบครัวของเรานั่นคือคนไทยพูดนะคะทีนี้มาฟังคนส,สวีเดนพูดนะคะ s v e n s ว a s ดนส s å h ä r Mitt hus är inte så stort, inte heller så litet. Det är precis lagom stort för min femin. Alltså använda exakt samma som ordet pardi på thailändska. Pardi och lagom använda exakt samma sak för att beskriva olika saker, att det är precis, precis inte så litet och inte så So mycket, and inte så stort, och inte så litet. Det, det är exakt samma sak. In English, my house is not too big, nor too small. Uh, Swedish people said, my house is not too big, nor too small, is come big. And Thai people said, my house is not too big, nor too small is party